levande mannen och den döda mannen. Vilken vill jag höra? Den döda sa. Det finns en skillnad där att sjunga man. Jag kan visa. Gosskören är en sån typ av kör som är ganska roligt. Ibland lite för roligt. Så att vi tänker mer på att roligt är en musik. Jag menar inte det här mot dig. Okay. Jag menar för Gustav och jag. Det här, du visar inte något sånt här tyckte jag. Det såg ut som. Så jag gjorde så här. Så där gjorde han så här. Ah. Och så gjorde jag mot honom. Ja. Det är bra på att sjunga. Det är styrka. Det är också bra på att tala. Ibland är det en utmaning.